Jag heter Silla Bänkö, är vd för Sveriges Radio. Med mig här finns säkerhetssamordnare. Nu kommer jag vara fruktansvärt klinisk. Om jag inte är det så kommer jag nämligen börja gråta. Och då kommer vi inte kunna ta oss igenom den här presskonferensen, tror jag. Sveriges Radio är ett företag i djup, djup sorg. Det här är nog kanske en av de värsta dagarna i Sveriges Radios historia. En nära vän, en nära kollega har avlidit i tjänsten. Det som inte får hända har hänt. Nils Horner, mångårig korrespondent på Sveriges Radio, blev skjuten i Kabul i morse. En Nils som jag har känt och personligen har en väldigt stark relation till. Eftersom vi har jobbat tätt tillsammans under alla år han har varit här och under alla mina år tidigare på Ekot. Sveriges Radio har Nordens största korrespondentnät. Vi har bestämt oss för att vi ska ha det. Vi tycker att utrikesjournalistik är viktigt. Vi tycker att det är viktigt att det finns svenska ögon ute i världen som förmedlar bilden av världshändelser till den svenska publiken. Nils Horner var en av våra mest rutinerade och mest säkerhetsmedvetna korrar. Han har jobbat på Sveriges Radio sedan 2001. Han har bevakat främst Asien och Mellanöstern. Han fanns till exempel på plats i Afghanistan då talibanerna föll just 2001. Han var på plats i USA, eller på plats i Bagdad under USA:s intåg. Han var på plats i Japan när det gäller Fukushima och han var i Thailand efter tsunamin. Ni som har hört Nils i radio, ni som känner Nils, vet att han var en person som ville vara på plats där det hände, när det hände. Det var liksom hans signum, att han alltid var ute i världen på de stora händelserna och rapporterade hem. Han älskade det. Kabul ingick i Nils bevakningsområde. Han har varit i Kabul 3-4 gånger per år ungefär. Han kunde stan. Han visste var man skulle röra sig. Han hade gjort säkerhetsanalyser tillsammans med rutinerat folk. Och så sent som i morse så hade han sitt vanliga rutinsamtal med utrikesdesken på Ekot. Och nu kommer jag be Ann Lagerkrans som är chef för Ekot och berätta lite för er om händelserna under morgonen. Jag kommer från en redaktion som är i djup sorg och i chock. Vi försökte samtidigt bevaka den här händelsen och göra ett Ekots utrikesdesk hade ett för honom. De kom ut på stan, gör ett par intervjuer inför presidentvalet i början av april. I huvudet i Kabul. Vi mejlar Nils, får inget svar. Vi ber honom höra av sig och säga att han är okej. Och det är en annan man som svarar. Kabul. Och han berättar att Nils var död redan då. Och enligt vad de som förde Nils till sjukhuset berättade för läkaren så stod Nils på gatan i en stadsdel som heter Wazir Akbar Khan. Det är ett ambassadområde. Han gjorde intervjuer när två män kommer fram och skjuter honom bakifrån i huvudet. Akutkliniken har också kontaktat svenska ambassaden som liksom våra säkerhetskällor har bekräftat att det är Nils och att han är död.
Nils hade både ett brittiskt och ett svenskt som talar om att det rör sig om en brittisk journalist. Men det är alltså Nils Horner. Med det har vi för stunden faktiskt inte så mycket mer att säga. Utan nu jobbar vi som möjligt från platsen. Att ta hand om Nils familj. Att ta hand om kollegor. Och att försöka helt enkelt ta sig igenom den här fruktansvärda dagen. Därmed tänkte jag släppa ordet fritt för frågor. Vi har haft ett möte med... Dels har vi haft samtal med alla korrespondenter förstås. Dels har vi haft möte med alla som jobbar på Ekot idag. Vi kommer samla hela personalen efter det här mötet. Vi har satt in stöd, professionellt stöd, till alla kollegor samlat och till de kollegor som speciellt så önskar. Och de som vill måste inte jobba idag, självklart inte. Vi ska såklart göra ett så bra Sveriges Radio idag som möjligt. Men det viktigaste är inte idag att man gör sitt jobb 100%. Känner man att man inte kan jobba, då ska man inte jobba. Och då ber vi någon annan jobba som klarar av det. Det är viktigt tror jag att säga, jag ska släppa på Finn här som håller vårt säkerhetsarbete för korrespondenterna tillsammans med utrikeschefen. Vi har ett väldigt genomarbetat säkerhetsarbete. Vi har otroligt noggranna rutiner framtagna enligt alla konstens regler. Man skjuten på öppen gata i bakhuvudet. Då är det inte så många säkerhetsrutiner som hjälper för det. Och alternativet att svenska korrespondenter från ett litet bolag som Sveriges Radio som inte ständigt går runt med skydd inte skulle åka ut och bevaka världen. Den är för mig väldigt främmande. Vi vet att det finns riskområden. Till vissa riskområden åker vi inte. Då säger vi nej. Kabul återigen var ett område där Nils har varit 3-4 gånger per år. Det är farligt att vara där, men det är inte ett område som Sveriges Radio i dagsläget inte skulle bevaka. Många andra medier är ju inte på, svenska medier är ju inte på plats i Kabul. Kan du berätta, Ann Lagercrantz, vilken säkerhetsbedömning ni gör och varför den skiljer sig från andra svenska medier? Det är ju som i Sveriges Radio att vi är ju på plats. Vi har ett helt annat nätverk av korrespondenter än alla andra bolag i Norden. Och vi är på många ställen där andra inte befinner sig i kraft av korrespondentnätets omfång och vår värdering också av utrikesfrågor och vårt ansvar tycker jag att förmedla dem till en svensk publik. Vi har ju också gjort andra resor som har varit som är såklart farliga, Centralafrikanska republiken nu nyligen. Men alla de här resorna föregås ju av alltså väldigt noga säkerhetsanalyser och så var också fallet med den här resan. Men hur förklarar du att många andra medier i Sverige avstår från att åka till Kabul? Det måste ju de medierna svara på själva. Men vi gör ett oerhört noga säkerhetsarbete och vi tycker att det är viktigt att även för en svensk publik förmedla vad som händer i Kabul och Afghanistan. Hur ställde sig Nils Horner själv till att åka till Afghanistan? Han ställde sig positivt till att åka. Det är ofta så att när Nils Horner åker eller åkte till ett ställe så var det Nils Horners egen idé. Han var en person som, och det vet ju ni som har hört honom i radio, han ville vara på plats. Det här var hans liv. Det här var liksom, jag träffade honom varenda gång han var i Sverige, vi käkade lunch, vi käkade middag. Han ville inte göra någonting annat. Vi pratade ofta om riskerna och han var beredd att ta dem. Men återigen, han var extremt säkerhetsmedveten och vi har... Så samlar ju alla våra korrespondenter i Stockholm regelbundet. Då har vi alltid senaste säkerhetsgenomgångar. Vi har extremt noga rutiner. Finn kan ju dra dem lite för er sen om ni vill. Men att man skulle kunna... Alltså, vårt problem var väl snarare att stoppa Nils.
från att åka till ställen och säga att du får inte åka. Det har också hänt ibland. Men återigen, visst, Kabul är ett riskområde. Men det finns många ställen vi är på som har samma risk. Och alternativet att vi skulle sluta helt och bevaka, det finns inte. Vissa ställen åker vi inte till. Och det är ju också någonting man får ta ställning till. Vad ger det för bild då? Vad lyckas man förmedla? Ta Syrien nu till exempel, som är extremt farligt att åka in i. Vilken världsbild får andra medborgare i andra länder av vad som faktiskt pågår i Syrien om man inte är på plats? Och det är viktigt att säga att Nils åkte ju inte runt liksom, på eget bevåg i Afghanistan. Han åkte till Kabul, en plats som han har besökt många gånger. Vet hur han ska röra sig, vet var han kan vara. Han blev skjuten i bakhuvudet i ett område som ändå inte heller är ett riskområde där våra ambassader ligger.